mitt i finanskris så är det ingen som ifrågasätter att vi ska ha precis så många operahus, så många konstutställningar, så många musikfestivaler, så många teateruppsättningar, så mycket dans och så mycket musik överallt. Och det är väldigt gripande tycker jag. Efter att ha bara varit i Berlin i några veckor så hade det redan varit 3 stora festivaler. Och då jag satt i ett samtal med Thomas Ostermeier som är chef för Schaubühne i Berlin. Och sa, varför har ni hela tiden en festival på gång? Eller det är ju hela tiden festivaler. Inte bara i teater utan i musik och bildkonst och dans och så. Och då sa han, det är vårt enda sätt att få publik till det alldeles nyskrivna. Det som står mitt i sin samtid som ingen känner till. Och sen så vände han på frågan och sa till mig, och hur gör ni i Sverige för att finna publik till det alldeles nya? Och jag blev väldigt stum måste jag säga. Berlin har ju lite bytt plats mot New York. Alltså när jag var ung då var New York det stället man drömde om att få vara i på en liten stund och få insupa. Och idag så drömmer unga och gamla människor om Berlin, så det är ju väldigt roligt. Så jag önskar ju verkligen att, jag brukar säga det till alla jag känner, kom, hälsa på mig. Jag har ett rum. Lev i Berlin ett tag för att bli stimulerad, för Sverige är ett litet land. Vi är bara 9 miljoner och Tyskland är 90 nästan. Mm. Fast Helene brukar säga att Belgrad nog blir nästa kulturhuvudstad i Europa. Det ska bli intressant att se. Kriget. Förintelsen. Av förklarliga anledningar. Den katastrof i Europas historia som det är. Så ville ingen läsa tyska. Jag var ganska ensam. Vi var inte många och jag är ändå en äldre generation så att säga. Och de unga, men nu börjar det ändras lite. Och Tyskland är den landet i världen vi exporterar mest till. Så egentligen har otroligt många människor en väldigt starkt band till Tyskland. Och jag tror att det förändras nu. Och det är, alltså Hamburg, Essen, alltså konstnärligt är det otroligt spännande att åka till gamla Ruhrområdet. För där, precis som här, så läggs ju gruvorna ner och de stora pappersmassaindustrierna och allt det där som också sker i Sverige. Och där satsar man nu på att göra om till exempel Essen till en kulturstad istället. Så mitt i en gammal kolgruva där finns det ett kulturellt center som heter Pakt Zollverein. Ett besök är att rekommendera dit. Ja, kommer du hälsa på mig i Berlin och alla andra i Berlin så får du absolut inte missa Hamburger Bahnhof. En av Tysklands absolut äldsta järnvägsstationer, nu omgjord till modernt konstmuseum. Det är fantastiskt. Jag tycker inte det är fel heller att besöka Stasi-museet och vandra in i det otroligt judiska museet. Så att det finns mycket att hämta i Berlin när det gäller museer tycker jag. Kulturens roll i samhället är på något sätt ny, upplever jag det, ute i Europa. Nu höjer EU sitt kulturanslag med 36%. Det är ganska mycket. Och det är mitt i finanskrisen. I Tyskland så är de kreativa industrierna, och det räknas alla konstnärliga uttryck i Tyskland, de är den tredje största ekonomiska faktorn. Alltså större än bilindustrin i år. Och man talar överhuvudtaget om det som en motkraft kan man säga. Att när Island sa senast, för de var värdland på Frankfurt, den stora bokmässan där, så sa den isländska kulturrådet, vi tog oss ur den finansiella krisen moraliskt sett med hjälp av litteraturen. Att Island inte bara var korrupt och bestod av giriga affärsmän som hade kört landet i botten. Och det verkar som att den synen på kulturen och konsten har nu vuxit väldigt stark. För mig har det varit en självklarhet längre. Alltså vi på ambassaden i Berlin, vi har en utställningshall
som vi har tillsammans med våra nordiska grannar, grannar Finland, Norge, Danmark och Island. Och i den hallen har vi utställningar. Och vi har valt där sedan flera år tillbaka att inte visa konst, eftersom det är inte en hall gjord för konst egentligen, utan vi har gjort arkitektur och design i huvudsak. Men det är en svensk utställning varje år och en nordisk som jag och mina kollegor ska ansvara för. Sen är det en norsk och en finsk och en dansk och en isländsk också. Och det är klart att det är roligt att komma dit, och ni som verkligen kan den utställning som vi kan tänka oss, att vad är det som vi skulle vilja profilera Sverige med, så blir jag alltid glad för tips och råd.